Datorer, hur påverkar de lärandet? Det är ju det vi ska titta närmare på. Och det är det vi ska titta på i den nya läroplanen så småningom. Och där kan man säga att John Hattie plockar fram några saker som är viktiga för att det ska vara ett framgångsrikt arbete med datorer. Man kan säga så här att det är inte så att datorer i sig ger automatisk framgång. Han säger att här så går utvecklingen så fort så att det är svårt att få fram riktiga data. Men de han har att gå på, och då handlar det kanske mer om det sätt man använt datorer före internet. Det har inte gett något tydligt avtryck. Men han menar att datorer kan ha en stor betydelse om de används på rätt sätt. Och då ska vi tillbaka och titta på det. Han menar att datorer används effektivast när det finns flera olika lärstrategier i undervisningen. Det vill säga, om man kan gå framåt på olika sätt. Om eleven får möjlighet att utvecklas på det sätt som passar den lärstil och det sätt att arbeta som är bra för eleven. Det måste finnas flera sådana här lärstrategier. Det vill säga egentligen inte att nu ska alla sitta och göra det här i 20 minuter och sen gör vi på det här sättet med våra datorer. Utan där man kan använda datorn som ett individuellt redskap. Han säger också att det är viktigt att lärarna är tränade för att använda datorer. Fortbildning, kompetensutveckling, lära av varandra. Det här är jätteviktigt. Han säger också att det effektivaste är när det finns upprepade lärtillfällen för eleverna. Det vill säga att bara slänga in datorer någon gång ibland, att hela tiden göra nya saker, testa grejer bara. Det är inte det som ger den bästa inlärningen, utan när man kan använda ett redskap flera gånger, när man kan pröva gång på gång kanske att träna i ett visst program, att arbeta utifrån en viss metod med internet. Det är det som ger framgången. Det är också så att det effektivast när det är eleverna och inte lärarna som har kontroll över lärandet. Den menar här det är att jobba, att man inte ska jobba kanske mot deadlines som läraren sätter, eller att man ska använda ett visst program som där läraren sätter en tid till exempel i programmet hur fort man ska klara saker. Utan där eleven känner att det är eleven själv som får utmana sig. Det är eleven själv som får sätta de här tidsgränserna. Det här tror jag inte man ska tolka som att man inte ska lämna in saker i tid eller klara av saker i tid. Men vägen dit måste eleven få styra över. Och sen till sist det här att eleven lär som bäst när man kan få lära av andra elever. Att hjälpa varandra är en viktig framgångsfaktor. Man ser att man själv är en lärare på det viset. Någonting som John Hattie trycker på många gånger. Till och med så kan det vara bra ibland att sitta två stycken framför en dator. Inte fler än så, men sitta två stycken framför en dator eller sitta två stycken med varsin dator, men kunna hjälpa varandra. Det här är ett bra och effektivt sätt att använda datorer. Ja, det var en punkt till här. Och det gällde ju återkopplingen. Och där så ser jag det som att det finns stora möjligheter med ny teknik att ge snabb återkoppling till eleverna. Det är också så att när det gäller rena inlärningsprogram så vet vi att de är pedagogiska program. Så vet vi att de är bra därför att de ger en direkt feedback till eleven. Då ska vi titta lite närmare på vad Ruben Puente-Dura säger. Här handlar det om hur ett nytt tekniskt system, det vill säga datorer, införs i undervisningen. Och han säger att det första sättet att använda ett nytt tekniskt system det är att det ersätter det gamla. Man kan säga enkelt uttryckt, man skriver
i en ordbehandlingsprogram istället för med penna. Ersättningsnivå. Det handlar alltså om en teknologi som ersätter annat verktyg, men man utnyttjar inga nya funktioner. Nästa steg, som då naturligtvis är mer önskvärt att nå högre upp i den här stegen, det är en utvidgning av användandet. Där det gamla verktyget ersätts, men där man kan använda nya funktioner. Till exempel ett rättstavningsprogram i Word. Eller klistra in bilder i Word direkt eller någonting sånt. Men sen börjar det riktigt spännande hända. Kanske är det så att det här nya verktyget leder till modifiering. Och med det menar Puentedora att det här nya verktyget, den här nya tekniken, börjar förändra själva undervisningen. Jag ser nya möjligheter som jag inte sett förut. Man kan sprida det här Word-dokumentet. Man kan, det här med feedback blir enklare kanske. Man kan jobba tillsammans på ett annat sätt med det. Jag vet inte, men på något sätt i alla fall att man förändrar undervisningen utifrån den här nya tekniken. Och till slut så når man då det steg som han menar. Man skulle kunna kalla det på svenska för omdefiniering. Och det här gör då att tekniken ger så mycket nya möjligheter för lärande att man börjar fundera på själva lärandets innehåll, kan man säga. Och mål och syfte, alltså ett lite större perspektiv. Och vi är nog inte där än när det gäller datorer, men det här är spännande med tanke på den tekniska utvecklingen. Hur kommer det att förändra vår syn på lärandet? Vi har alltså tittat på 4 faktorer som vi har med i vårt bagage när vi går in i den nya läroplanen och arbetet med internet och media och datorer där. Vi har tittat på våra egna erfarenheter, betydelsen av dem, samhällets förväntningar och utveckling inför framtiden. Vi har tittat på politiska beslut och hur de styr oss på olika sätt. Och vi har till sist tittat på lärande. Lite grann teorier omkring vad som bör prägla ett införande av datorer och användningen av internet i skolan.